Vi har ju inte haft någon butik här på 10 år. Ja, vi var ett gäng och vi började spåna om vad ska vi göra? Måste vi inte göra något? Och då var det faktiskt en som var intresserad av att starta upp någonting. För så sa, ja, alltså, ska vi ha något kioskliknande? Eller vi, ja, men vi diskuterade och sa, ja, men alltså, vi måste ju ha en affär. Vi har ju haft det. Det har ju funnits affär sedan 30-talet här i Östra Ryd. Det ena gav det andra och då fick vi reda på att det var baracker uppe vid skolan som skulle bort. Då sa vi, vi nappar på det. De flyttar vi ner hit. Det var bönderna runt omkring med traktor och vagn som hjälpte till och körde sten, grus och gnejs från grop en bit bort här. Och fyllde upp och gjorde ordning för att vi skulle kunna vara här helt enkelt. På de här åren nu så har vi ju fått en trogen kundkrets. Och sen är vi ju olika. Jag menar, många har ju sina andra butiker de åker och handlar på. Och det är inget konstigt. Det är så det är. Jag tycker nog att de är duktiga. De som är här och handlar. Helt klart. Så att det går ju runt. Annars skulle vi ju inte vara kvar. Nu är vi, har vi blivit kunder hos Åtvidabergs Sparbank. Och det är vi jätteglada för. De har visat intresse för oss och verkligen hört av sig och ser ut som att de kommer att kunna stötta oss fullt ut. Så att det är vi jätteglada. Nu har vi ju sett till så att vi äger våran mark här också. Och det är det de har hjälpt oss med. Det var väl där det började och vi har frågat runt på lite andra, men det var ingen som nappade riktigt på oss. Och sen var det Åtvidaberg där också som var tillfrågade. Och de sa inte nej. Nej. Utan de var intresserade och skulle kolla upp på det här. Så att nej. De tog hand om oss istället. Mm. Det är vi glada för. Så där. Klockrent. Bra. Absolut. Eller? Ja. Ja visst. Ja.